Dag 22. 5 ord per dag. Lyssna och säg efter. Öva uttalet. Repetition. Jag, du, en lärare, en läkare, arbetar, mamma, pappa. Som, jobba, jobbar, jobba, jobbar, inte, studera, studerar, studera, studerar, plugga, pluggar, plugga, pluggar. Jobbar du? Nej, jag jobbar inte. Jag studerar. Jobbar du? Nej, jag jobbar inte. Jag studerar. Jobbar du som lärare? Nej, jag jobbar som läkare. Jobbar du som lärare? Nej, jag jobbar som läkare. Jag arbetar inte. Jag studerar. Jag arbetar inte. Jag studerar. Jag jobbar inte. Jag pluggar. Jag jobbar inte. Jag pluggar. Jobbar din mamma? Nej, hon jobbar inte. Jobbar din mamma? Nej, hon jobbar inte. Arbetar din pappa? Nej, han arbetar inte. Arbetar din pappa? Nej, han arbetar inte. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.